41-85 eller 52-47? Frågan är, undersök om ett A4-papper räcker för att göra en kub med sidan 10 centimeter. Okay. En A4-papper har den här dimensionen, 210 mm gånger 297 mm. Jag har ritat här, hoppas att ni har sett den här ritningen innan. Det här är en ritning av kub. När man viker den så blir det kub. Vad kan man göra då? Det finns andra saker också man kan göra. Sidan som är 10 cm. Det är exakt samma som att säga 100 mm. Så om jag har 100 här. Till varenda. 100 där också. 100 där också. 100 där också. Då har jag överstigit redan 297. Som är den längsta sidan. Men även här. 100 där. Och sen 100 där också. 100 här. Då har jag överstigit redan 210. Så första svaret är nej. Men om ni ska bara göra exakt samma som jag har gjort här nu då. Men om ni pysslar ihop kanske. Vi tittar. En kvadrat ser vi. Här är en kvadrat. En kub. Hoppas att ni ser att det här är en kub nu då. Så, den där är en kub med 100 millimeter till exempel. Så en total area på den är 6 sidor multiplicerar med 100 millimeter i millimeter och sen i kvadrat där så får vi 6 multiplicerar med 10 000 kvadratmillimeter så får vi 60 000 kvadratmillimeter. Om jag räknar den här nu då, 210 multiplicerar med 297 så får jag 62 000 370 kvadratmillimeter. Så om man säger så här, att det kan räcka om jag pysslar, om jag följer inte den här första ritningen som jag gjorde. Alltså jag ska göra en 6 stycken kvadrat var för sig. Och sen klistrar jag dem bredvid varandra. Så den kommer att räcka. Därför att vi har 62 370 i förfogande. Men vi behöver bara 60 000. Så det kommer att räcka. Men om ni är som jag, lite lat och klipp och klistra, då kanske det här, den här andra möjligheten lite svårare. Jag skulle kunna tänka att jag gör direkt med där, men det gick inte. Men om det är ett projekt att ni måste göra, så ja, ni får väl göra. Så kan det vara.